معلم اهدني بهالصا متى نفهار الخل يا سكنت بوليسنا لسنا Ursäkta, kan jag klappa din hund? Ja, okej. Och så satt jag typ fucka upp. Jag filmar nu. Ja, för helvete. Ja, det svängt in här, fan vad awkward. Vänta, det kommer en till bild. Okej. Svänger vi nytt. Okej. Fan vad kul. Okej. Ja!